en bra sak med Drive är att man kan se ändringshistoriken. Man kan alltså se hur ett dokument har växt fram. Och framförallt kan det vara bra om man är flera personer som har jobbat i ett dokument. I det här dokumentet är det några stycken som har jobbat. Och när man går in på arkiv här och väljer visa ändringshistorik, så ser man här ute i kanten vem som har jobbat, gjort vad eller vilka som har varit inne och när de har varit inne och jobbat i dokumentet. Och man kan då gå tillbaka och klicka på en sån här gammal version av en text. Och så ser man här att den här personen som var inne och jobbade 1849 precis då hade lagt in allt det här i texten eller i dokumentet. Och man kan också välja då att se fler detaljer och sen gå tillbaka ytterligare i dokumentet. Och här är det från början ett alldeles tomt dokument och sen så kan man se hur dokumentet har växt fram. Och sen kan man också välja att återställa till det här, den här versionen. Och man kan ju också då, om man råkat sudda ut någonting av misstag eller så, gå tillbaka i dokumentet, kopiera den delen av texten och sen stänga ändringshistoriken. Då är det senaste tillbaka och sen kan man klistra in det som man har förlorat. Så det finns många bra saker med att kunna se ändringshistoriken.